att det börjar bli dags för lite mat. Snabbmat, kanske. Vad ska man äta idag? Någonstans. Snälla, får jag en liten korvkiosk? Här borta har vi någonting. Ska vi se. Med folk där. Vad är det för någonting? Ja, jag stannar till här. Där är grillen. Okej. Hejsan! Hej! Jag tänkte jag skulle äta någonting riktigt västkustaktigt. Fisk, har du det? Fisk, ja. Jag har fiskburgare, sen har jag spätta. Spätta? Ja. Det är ju riktig Helsingborgsmat. Då tar jag en spätta, vad får jag till det? Där får du sallad och remoulad och så kan du välja mellan strips och mos. Jaha, vad tycker du? Ja, jag skulle nog föredra mos. Tar jag mos till det? Ja, tack. Så vill jag nu ha, har du mjölk? Det har jag. Ta ett glas mjölk till det. Ja, ja, tack för dig. Så, spätta, varsågod. Tack för det, ja. Ja, varsågod. Du ser gott ut. Hoppas jag. Det ser jag fram emot. Varsågod. Tack så mycket. Så, ja. Lite västkustmat. En bit spättafilé med citronpeppar på, tror jag faktiskt att det är. Till det har jag då potatismos, en remouladsås och en sallad bestående av tomat, isbergssallad, gurka och en bit citron som man ska ha till fisk. Och till detta dricker jag då en mugg mjölk. Det är tur att man är viking, alltså, för att sitta ute på vintern. Det krävs lite mod och jag är rätt så modig. Så jag fixar det. Tur att man har tak över sig. Det är vindstilla så här, va? Så att det är helt okej. Då hugger jag väl in på min firre. Nu ska vi se vad det är för smak på den. Perfekt för en västkustbo. Fisk gillar jag, det är nyttigt, det är gott. Mosen. Visst. Jättegott. Mat blir jättegott när man äter det utomhus. Jag vet inte vad det är, när man är på picknick så smakar mackan alltid godare. Likadant när man äter utomhus vanlig mat, så smakar den på något sätt godare än den gör inomhus. Jag vet inte varför, men så är det. Men jag tar mig igenom det här på egen hand.
Sista tuggan på en spätarfilé. Fångad ut i Öresund. Smakar alldeles utmärkt. Spätar med citronpeppar och potatismos. Det kan jag rekommendera, för det är gott när det är kallt ute. Det är gott att äta utomhus. Så att det är toppbetyg för den här fiskbiten. Sen kom det en snäll tant förbi här. Hon tyckte så ut som jag frös. Jag fick låna hennes norska vantar. Det går alldeles utmärkt. Så att känner mig nöjd med dagens matbit. Och jag fryser inte längre om händerna. Och där ramlar muggen. Ja, Jannis, en spätta från Skåning. Perfekt, den smakar gott tycker jag. Säljer du mycket spätta? Ja, det går väl åt. Några stycken om dagen, det gör det. Sen har du någonting som du kallar för veckans. Vad är det för någonting? Ja, det är ett speciellt erbjudande då till... Där har jag som veckans då på en måndag till fredag då. Och då kör jag 25 heter den. Och då är det typ 90 grammare mos och salladressing ena veckan. Och sen kan jag ta tjock med mos och boston som jag har denna veckan då. Och lite köttbullar ibland och snitsar. Och då kör jag varierad där. Och det här 25an, det är alltså priset då för det? Det är priset, det är, ja. Du har funnits här på plats under en 5-årsperiod nu, men från början så hade du en vagn som stod på hjul som du fick flytta var då? Ja, det fick man göra eftersom man inte hade byggnadslov. Så fick man ju flytta den några meter då. Men sen tyckte jag den gick så bra så att jag... etablerar mig. Och du drog avlopp på vatten och el, så att nu är du fast här uppe. Nu är jag fast här uppe, ja. Du, Jannis, jag vet att du känner till att jag brukar ha en kuggfråga. Ja. Här kommer det in. Vilken datum detta året kommer det att bli över 10 grader varmt? Ja, den 15 tror jag. 15 mars? Ja, jag säger inte riktigt vilken månad, men den 15 säger jag bara. Tror ni på det? Han är lite feg där, han säger den 15, det kan ju vara när som helst, 15 juni till exempel. Vi får få se. Vädreguden Jannis har gett sitt bud i alla fall.